Fyra till vänster, fyra över krön. 80. Nästa. Vänster 1 till höger 5. Nästa. Ner. Sprätt 100, ja. Nästa. Vänster 5 över krön. Lång. Till vänster 1. 50. Höger 3. Nyper. Krön. Höger 4 va? Vänster 4 till höger 1. Sorry. Nästa. Till vänster 4. Höger 1 till höger 1. Vänster 3. Ja. Till höger 1. Till vänster 2. Ja, nästa. Till höger 5. Nästa. 150. Nästa. Höger 2. Höger 2 till vänster 4. Nästa, lyft ett. Höger 4, lyft. Håll till höger. 150. Nästa, höger 3. Höger 3. Höger 5. Nästa. Till vänster 3. Över krön. 100. Höger 5 till vänster 3. Öppnar och nyper extra långt. Oh. Till höger 5 över krön. Nästa. 100. Höger 3. Ja, det var här. Nästa. Krön 100. Nästa. Vänster 3 till höger 2. Öppnar. 300. Höger 2 till mål.